Ett företags kortsiktiga produktionsfunktion kan vi visa på ett ganska enkelt sätt med hjälp av en enkel lunchrestaurang. Anta att vi har då en lunchrestaurang som har då en viss lokal, och där har vi också en möjlighet att ställa in en spis. Och så har vi lite restaurangutrymme där man kan sitta och äta. Om jag då äger den här lunchrestaurangen och jag inte tycker om att laga mat, ja, då måste jag anställa kockar som hjälper mig. Så då kan vi mäta antalet kockar här då på den horisontella axeln, och det blir då förstås den arbetskraft vi mäter. Det vi räknar då, det är ju då antal luncher förstås. Så att om vi då anställer en kock eller en kocktimme här då, så kommer det förstås att leda till ett visst antal luncher, i det här fallet Q1 enheten lunch. Om vi då skaffar en andra kock, så kan vi då få tre olika utfall om hur totalproduktionen här, antalet luncher, kommer att se ut. Antingen kommer vi att få mindre än dubbelt så många som vi hade för en kock. Eller också kommer vi få exakt dubbelt så många som vi fick för en kock. Eller också kommer vi få mer än dubbelt så många som vi fick för en kock. Om vi då gör grundantagandet att vi säger att ja, men här har vi faktiskt någon sorts synergieffekter, så att man koncentrerar sig lite mer på det man tycker man är bättre på än den andra. Ja, då kommer vi få då ett antagande här att produktionen ökar mer än det dubbla. Så Q2 är större än 2Q1. Vi har fortfarande en kö, så vi anställer en kocktimme till och konstaterar då att nu går det då, börjar bli trångt kring den här spisen, så att det blir svårt att få fram en större produktionsökning. Vi får fram en produktionsökning, men inte så mycket mer. Och vi konstaterar då att om vi anställer en fjärde kock, så ja, okej, nu minskade produktionsvolymen. För nu är det så att de står där runt spisen och de gruffar och buffar och försöker komma åt spisplattorna. Och det visar sig att det går inte. Så därmed minskar den totala produktionen. Om vi då sammanbinder det här, så får vi då företagets kortsiktiga produktionsfunktion då i form av en rörlig mängd arbetskraft och kapitalet lika med en spis. Om vi ökar antalet kapital, till exempel till två spis eller någonting sånt, fler än en spis, ja, då bör vi då förstås kunna producera mer hela tiden. Så den här toppen kommer att hamna längre upp och ut till höger, så att vi kan producera mer. Och våra kockar blir mer produktiva. Och på samma sätt då, om vi minskar antalet kapital, så kommer då förstås produktionsvolymen att minska. Och vi får en grön i det här fallet då, produktionsfunktion. Och det innebär då att om vi vill till exempel producera Q-exempel stycken luncher, då kan vi då på lång sikt kombinera olika kombinationer här. Vi kan ha mycket kapital och lite arbetskraft, lite mer arbetskraft och en kapital, eller ytterligare lite mer arbetskraft, och då kompenserar vi det med att ha ytterligare lite färre enheter kapital. Så det finns helt enkelt en substituerbarhet här mellan